Jag vill bada. Ja, du badar. Hallå hörni. Vi är lite stressade. Vi har lite tidspress. Vi ska nämna på gala ikväll. Yes, Finest Awards. Vi ska på Finest Awards. Där vi har blivit nominerade tack vare er. Det är helt fantastiskt. Det är årets YouTube-kanal. Så vi är väldigt stolta. Vi känner inte... Vad ska vi stänga? Vi känner... Poddisen är ju också nominerad, min och Jossans poddis, vilket är fantastiskt kul. Vi känner ju inte att vi har en chans i helvetet, om man får uttrycka det lite rått för det här, att vi vinner eftersom vi är uppemot drakar liksom. Det är ju stora YouTube-kanaler, stora poddar och så vidare. Men vinsten är att bli nominerad, så det är ju helt fantastiskt fint. Och ikväll så sker prisutdelningen på Café Opera och vi ska dit. Men vi måste snagda till oss. Det är klädselgala. Jag har inte ens hunnit tänka på vad jag ska på mig. Jag har en svart klänning där inne som jag aldrig provat. Som jag hoppas ska funka. Nej men! Va? Var det jättemörkt? Det är som en koja. Ska jag stänga igen? Jag stänger. Så vi ska svida om helt enkelt. Pluppa grodan hos faster Oliven och Ruben. Och sen ska vi gå dit så får vi se vad den här kvällen barkar. Vi kanske gör skräll. Jag och Jossan kanske vinner poddis. Vi kanske vinner kanalen. Who knows? Allt kan hända. Så är det faktiskt. Så är det ju här i livet. Så nu ska vi göra oss lite snygga. Massa smink i ansiktet som har pigg och fräsch ut. Någon form av klänning. Vad för klänning det nu blir. Du ska ha kostym. Ja, du var lite vild i håret. Jag är vild i håret? Ja, vild. Du är... Vad menar du? jag känner mig helt vild hela jag. Jag känner som att jag pratar 120 km i timmen för jag är så stressad. Ja. Men då ska vi sluta filma när du åker på filma och sen så snöjdar vi om. Yes. Mm. Är det jättemur? Hur känns det? Hur är stressnivån? Stressnivån börjar bli under kontroll. Jag har hittat en klänning. Den här klänningen jag pratade om. Jag känner mig inte så snygg. Jag är inte färdig hela vägen. Men den är väldigt fin så här tycker jag. Mm. Och sen så, men man måste stoppa in den, har den åkt ut nu igen? Det ja, lite grann. Jag får gå och fixa till det här. Kan du fixa till så den så det... får den ut på riktigt? Ska de här grejerna som fladdrar bak, de ska vara med? De ska vara där, tänker jag. Mm. Så va? Så det är liksom ett guldhål. Mm. Ja. Det är fint tycker jag, fint. Och så här ryggen. Det är snyggt. Och sen så försöker jag hitta lite roliga smycken. Jag testade med de här, men insåg att de här försvinner bara. Mm-hmm. Och då hittade jag de här känns ju skitbra. Ja, det gör. Eller hur? Lite mer statement. Mm. Lite mer gala. Lite mer bara. Så att nu har jag rättat... Hej lille man! Det blinkar lilla. Jag vet det. Det har kommit en stor lejondräkt här som vi ska ha till en babylunsgrej. Till mitt jobb. Där får vi visa någon annan gång. Ja. Men nu har jag hittat ett par fräsiga strumpbyxor, jag ska hitta ett par skor. Och sen tror jag att vi kan dra, va? Ja. Ja, vi ska visa hur du ser ut också. Du har inte riktigt funnit med något. Den ligger här. Det är ganska basic, ganska standard kostym. Ja. Du säger det, grodan. Tada! Vi blev klara. Nu sitter vi i en taxibil till grodans stora förtjusning. Jag har fick på mig någon slags kläder, du också. Ja. Min grodans tandborste, ja. Till barnvakten. Nu ska vi slippa av elgrod och sen ska vi slinka vidare. Klockan är vid 7:20 och det började 7. Ja, gemensam. Så att vi är fashionable, ja. Kan man väl säga. Nu ska vi se hela våra fräsiga outfits också. Men det tar vi när vi har lämnat av grodan så att vi kan ta det lite lugn och ro. Men vi kan se vad grodan tycker om att åka taxibil. Är det kul att åka taxi, grodan? Mm. Ja. Tada! Nu har vi lämnat lilla grodan hemma hos faster Oliven med Ruben. Det är jättebra. Vi lämnade dem till I like to move it. Mm. Eller I like it moogie, som Iggy säger. Ja. Vi är klara. Jag känner mig faktiskt ganska snygg. Jättesnygg. Tack. Fina öringen. Lite läppglans för ovanlighetens skull. Det har man ju aldrig längre för att man pussar på goda kinder hela tiden. Så det är ingen idé att ha läppglans längre. Det blev lite silversmycken. En klänning. Oj. Hot mama. Ja. Och den är väldigt fin. Du måste ju zooma in på det här hålet. Det tycker jag är väldigt fint. Mm, nu var den här grejen. Den här måste jag ju vara med här då. Liksom. Alltså, bakläxa för den som gjorde klänningen. Man vill ju inte gå och fixa sånt där. Nej, det får man kanske lägga ett stygn där. Säga till Lindex. Det är Lindex-klänning. Okej, ska vi se hur fin du är? Okej.
står lite mer till vänster. Du står precis bredvid soptunnan. Det går, det är ingen gala. Är ingen nej, gala. Där kan du vara. Där är det gala. Här är gala. Kanske ser lite rörelse. Oj, ni ser. Laxskor är på. Laxskor. Laxskor på laxen. Väldigt stilig. Så här blev det. Det blev en liten festlig fluga. Kvällen till ära. Jag älskar flugor. Jag tycker att det är charmigare än slips. Ja, men det är ju lite festligare. Men det blir också lite så pajigt. I rätt ställe, rätt tillfälle. Ja, finest galan, det känns som fluga, tycker jag. Ja. Så, då, nu är vi tillräckligt sena. Vi har fortfarande inte kommit dit än, som sagt. Klockan är nu 7:55. Ja. Så att vi börjar röra på oss. Fint folk kommer sent. Till exempel nu. Okej, vi går då. Sådär, tada, nu är vi här en timme sena. Vi har en fräsig port som ni ser utanför kaféet. En stor finest-logga, en röd båge. Vi har sett Bobby Ndunku, bara en sån sak, som givetvis stod och tog en selfie. Och väldigt mycket blonda lösor. Det är ju alltid det, blonda lösor på såna här loggiga tillställningar. Det känns som att han Bobby alltid är på de här grejerna som vi har gått på. Ja, just det. Han var ju med på Big Brother-grejen. Ja. Vem vet, om 5 år kanske vi är bästa så här. Vi kommer vi också stå där. Ja. Ta right, nu ska vi gå in i alla fall. Vi får se hur det funkar här. Ja. Ni ser ju, det är en röd matta. Det är ingen som har tagit kort på oss. Alla tar kort på varandra, men det finns ingen officiell fotograf jag ser. Och här ser jag, hej! Vanja. Men hallå! Läget? Hej! Nej men hej Paula! Vi står och filmar till kanalen. Hej! Sprang in i Paula och Hugo, helt fantastiskt! Tjabba! Hej! Ja, som har startat en YouTube-kanal alldeles nyligen. Där vi fick äran att gästa. Och den länkar vi till såklart här under. Absolut! Som vi hittar. Precis. Som man gör. Fantastiskt! Ja. Ner mot skötet, det är sånt där händer. Ja. Kom här. Vi slinker in då, helt enkelt. Vi slinker in. Vi gör det. Ja, själva till våran YouTube-kanal. Årets mest vänner på Kärkala. Yes! Vet jag. Det ska vi göra. Alltså där, vi blev intervjuade av kändis-tv. Fantastiskt trevliga Benjamin där. Väldigt härligt. Nu ska vi se, jag vet inte vad som händer såna här galen. Vi vet inte liksom, ska vi leta efter folk som man känner kanske? Vi går in och kollar hur det ser ut. Det står våra namn på stolen.
De glömde ju Malmqvist, ser jag nu. Inte dumt. Snart ska den här galan starta och det ska komma hem alla pizzor. Kan filma lite där. Tycker vi kan få en scen som du går på. Men du, vilka bra platser långt fram. Jättebra. Fantastiskt. Ja. Det är så nöjd. Nu gäller det bara att börja fylla upp takttalen då. Men jag tror inte in i de berömda lagergrenarna. Vad känner ni om till dem nu som är nere i det här familjeträsket, kan jag inte säga. Familjebubblan. De står här. Hej! Och de är också nominerade inte. Ja, i flera kategorier. Ja. Årets årets personliga blogg. Årets nykomling. Jag är verkligen jättestolt och jätteglad. Och jag lovar er att jag ska ge mitt allt. Är ni med mig? Och jobbar man riktigt, riktigt hårt så kan vi nominera här på Finest Awards till årets YouTuber. Och vet ni vad? Priset presenteras av inga mindre än MTV. Och prisdelare är eminenta Brynolf och Ljung. Vi kollar på de nominerade. Therese Lindgren. Thomas Sekelius. Anthony. Tova Helgesson. Sandra Lindahl. Klara Henry. Andrea Hedenstedt. Linn Ahlborg. Samuel Wikström. Jackie Doris. Vad händer med Malmqvist igen? Årets YouTube-kanal går till Therese Lindgren! Vem eller vilka som faktiskt har årets podcast? Priset presenteras i samarbete med Lenovo och till min hjälp att dela ut den priset har jag två härliga grabbar. Give it up för Kicken, Niklas Wahlgren! Band Podless. Snyggt! Göteborg, mina vänner! Det är den nivån. Ja, det är bra. Lite om er gemensamma podd, va? Berätta lite om er gemensamma podd. Ja, alltså, podd, det finns ju hur mycket podd som helst. Vi vill göra... Den fantastiska resan. Måndagspepp. Matilda och Andrea. Josefin och Vanja. Tvillingpodden. Tandpodden, Alex och Sigge, Ångestpodden, Fridapodden, Fredagspodden, Poddenpodden. Det här har Kicken bett om att få göra, så. Så lite andning också, så. Jag satt djupare. Ett poäng går till melodi nummer... Nej. Så. All right. Hur drar vi upp det här? Årets podcast är alltså Den fantastiska resan med Samuel Larsson och Noah Flicke. Och jag fick en krav. Tack så jättemycket. Sorry, det här är som ni kanske ser. Tada! Nu är Finest-galan över. Vi vann ingen utav priserna vi var nominerade till. Nej, det var ju otroligt väntat.
Och det var ju såna här riktiga fetingar som liksom snodde priserna. Therese Lindgren, årets youtuber, givetvis, och så värt det. Hon är fantastisk. Och årets podcast, Den fantastiska resan, Sara Larsson och hennes Noel. Och också en fantastisk poddis, tror jag. Jag har faktiskt inte lyssnat på den, men den ska ju vara väldigt bra. Och jag älskar ju Sara Larsson, vem gör inte det? Ja. Jag kände mig väldigt gammal. Jag har öron, jag fick improvisera öronproppar när det spelades musik. Därför att det blev alldeles för högt för tant Vanja. Vi fick göra öronproppar av våran sitt, våra placeringskort. Bra kvinna reder sig själv, kan man väl säga. Och det var jävligt kul att gå på den här galan. Ja, det var jätteroligt faktiskt. Och så bra att vi gick ut och gjorde det här. Men vi kände ju att vi aldrig riktigt var med och i toppstriden riktigt. Nej. Jag blev lite besviken att de faktiskt inte fick vårt kanalnamn rätt ens en gång. Måste man ju säga det. Familjen Wikström. Vi heter inte familjen Wikström. Ni som kollar på det här vet att vi heter familjen Wikström Malmqvist. Man får inte glömma Malmqvist här. Jag tycker det. Ja, vi var ändå nominerade. Jag tänker att då borde man ändå få kanalnamnet rätt. Ja, precis. Du var väldigt besviken. Även på ett sittplats när det stod det familjen Wikström. Ja. Jag är ganska nöjd. Alltså det stör inte mig. Nej då, jag är upprörd av dina vägnar, kan man säga. Ja. Upprörd av dina vägnar. Det var väldigt roligt typ av spotting. Det var man kan verkligen säga att det var extremt mycket löshår. Alltså jag har aldrig sett så mycket löshår i hela mitt liv. Det var väldigt mycket hårda bröst. Det var väldigt mycket fasta rumpor i tajta klänningar. Ja, det var det. Det var en fest för ögonen på olika sätt. Det var väldigt mycket människor som hade gjort väldigt mycket för mycket grejer med sina ansikten, kan jag väl uppleva. Mm. Det var mycket liksom såna lejonmänniskor, eller vad kallas det? Det var lejonfolk. Lejonfolk, det var mitt i lejonkulan. Och så mycket D-kändisar, eller vad man kallar dem. Kanske till och med några som var ute på ett B. Ja. Alltså, Samir. Samir var ju där. Vi filmade ju såklart inte alla, men vi fick med några här. Ja, vi försökte få med ett gäng. Det var ju folk överallt som man kände igen. Och vi träffade en hel del kompisar också, vilket var väldigt kul. Och det var några som kände igen oss. Det är också lite roligt. Ja, henne fick vi inte med, men det är precis när vi stod i kön och skulle gå hem så kom det fram en annan asgullig, skitfräsig brutta. Som också bara ville säga att de kollar på kanalen. Tack snälla, en hästblogs, bloggar om hästar. Mm. Och hennes kompis var nominerad också i... Mm. I Finest Wars. Så jäkla kul. Så vi kände oss jättefräsiga. Ja. Jättefräsiga. Så nu ska vi åka hem och hämta lilla grodan. Jag måste nästan visa den här bilden vi fick. Vi fick från barnmakten. Ja, ska vi plocka fram den här? Ja. Det gick ju hur bra som helst, vad vi har förstått. Ska vi fick världens gulligaste bild. På två små sovande klippringar. Se, de ligger där helt utslagna i soffan, båda två. Klockan 10 fick vi den här bilden. Ja. Det är alltså Ruben till vänster och Ike till höger där. Mm. Så god. Så god där. Så nu ska vi fiska med oss lilleman, stoppa honom i en bulle och åka hem, helt enkelt. Ja. Mm. Men en jävligt kul kväll. Ja, men verkligen. Ja. Vi hoppas att vi får komma tillbaka nästa år, att vi vinner då. Ja. Ja, jajamensan. Hoppas att det var kul att följa med. Vi ses i nästa klipp. Ja. Och tack återigen för att ni gjorde oss nominerade, för det är en tjänst. Mm. We love you. Wikström. Malmqvist. Nej, den heter Wikström bara. Nej. Wikström. For life! Oh.